Samtidigt kan vi också rapportera om en incident i Stockholm vid riksdagshuset. Det var vid 16-tiden idag som ett larm kom in till polisen. Det var ordningsvakter vid riksdagen som observerat en person med någon form av tändvätska på sig. Polisen ryckte ut och nu spärrat av ett område ute vid riksdagen. Och vi har våran egen Anders Hovde ute på plats. Och vi ska se, Anders, jag har uppgifter om att du fanns på plats och faktiskt bevittnade den här händelsen när den utspelade sig. Hur är det med det, eller är det så att du helt enkelt fanns på plats strax efteråt? Nej, jag kom alltså förifrån från Gamla stan och passerade förbi riksdagshuset. Och när jag var nästan framme vid Rosenbad så möttes jag av ett större mängd poliser som kom och spärrade av bron då norrifrån. Och samtidigt så spärrades passagen av även söderifrån, så att jag kom precis när polisinsatsen började. Här var jag såg precis när jag gick förbi utanför ingången till gamla riksdagshuset. Så stod säkerhetsvakter där och stod och höll fast, kan jag inte säga, men de stod tillsammans med en kvinna. Större mängd säkerhetsvakter då. Och det såg ut som att polisen var på väg även fram till den här kvinnan. Ja, det här inträffade ju just efter klockan 16 som du sa, och inte ens en timme efter så har man nu tagit bort avspärrningarna. Och vi ser också människor som går här bakom mig, som nu kan man alltså passera riksdagen utan problem. Det är alltid ordningsvakter utplacerade här just vid riksdagen. Både, jag kan visa kanske om ni kan se dem, men de står ungefär vid varje hörn. Och det är ju då någon av de här ordningsvakterna som ska ha uppmärksammat den här personen som kom mot riksdagen och hade då tändvätska på sig. Och man var ju då orolig att den här personen skulle sätta eld på sig själv, så man tillkallade polisen. Man avspärrade den här gågatan som man nu kan passera utan problem. Och polisbussar kom hit och man omhändertog då den här personen. Nu kan man knappt se av den här situationen längre. Avspärrningarna är som sagt borta, man kan gå fritt här. Det enda som jag ser just nu, det är en polisbuss som står bakom kameran. Men annars så är det inte mycket mer polisarbete som vi kan se på den här sidan av riksdagen i alla fall. Men som ni ser, här är ju alltså den här gågatan som man kan ta sig förbi riksdagen. Och det var ju så att riksdagen var ju fortfarande öppen. Man hade ju fortfarande verksamhet i riksdagen när man spärrade av den här riksgatan då, som, eller riksdagsvägen tror jag att den heter, om jag inte missförstår. Men så att man spärrade alltså av här, och men arbetet pågick som vanligt i riksdagen. Riksvägen där, precis utanför riksdagshuset, mycket riktigt, Evelina. Du, det är ju långt ifrån första gången som du befinner dig ute vid riksdagshuset i Stockholm. Skulle du, förvisso förutom den där polisbussen, skulle du säga att ordningsvakternas närvaro, att den är tydligare nu till följd av det som har hänt, eller är det så att säga business as usual? Ja, det har ju faktiskt blivit en upptrappning av just ordningsvakter som man ser. Det har ju alltid varit vakter vid Rosenbad, det kan man inte komma ifrån, speciellt vid ingången där. Men Rosenbad är ju inte samma sak som riksdagen. Rosenbad är ju där regeringen sitter, och här sitter alltså riksdagen, eller här pågår det arbetet. Men det har blivit en upptrappning, som du säger Gustav, det är ju mycket fler av det som jag har reflekterat i alla fall. Många, många fler ordningsvakter. Både här, och det är ju, just nu så står vi ju just vid Mynttorget i Gamla stan. Sen går ju den här bron över till riksdagen, sen är det en bro på andra sidan. Men till och med här där jag står, det är ungefär
30 meter till ingången till riksdagen. Så här står det också två vakter bredvid, eller på det här avståndet. Sen står det också vakter vid entrén. Så att det har ju blivit mycket mer säkerhetspådrag efter den senaste tiden. Speciellt efter att Sverige höjde den här terrorhotsnivån till en 4.